Tjena, välkommen till Övrigt Lösning, Svenska Ölkanalen. Nu är Petsson här. Vi har smiskat på fyra nyheter med Apex som vi kommer testa på rotmos här så vi kan jämföra. Däremot så kommer jag dela upp dem på fyra avsnitt och jag kommer sprida ut dem lite. Så att när det sista kommer så är det inte så mycket nyhet längre. Men jag tänker göra så för att jag kan. Och vi börjar med den här. Det är en Stature IPA. Jag har gått i styrka och betygs... Ni fattar. Och jag läser inte på för de har skittråkig text på egentligen. 79 kronor på glasbanken. Jag passade på att handla. Vi passade på att handla när Julia. De fyllde år och hade fri frakt. Ja, så lite så. Så då handlar vi ett gäng. Så att, nu ska vi testa och sen har vi några att dela upp här emellan oss. Vad kan gå fel då? Förmodligen ingenting. Apex är alltid jättebra. Den här hade lägst antalsnitt, 3,96. Så vi börjar med den. Tråkigt när den har coola sang. Ja. Skicka vidare till farfar. Väldigt gul, väldigt hazy, ser ju faktiskt jävligt magisk ut. Det gör den. Jag hade lite bredvid. Då hällde jag bredvid. Snyggt. Luktar väldigt humligt och trevligt. Ananasigt skulle jag vilja säga. Tänk om jag hade väldigt ut om det. Ja, men det hade ju varit. Sluta gräv! Då hade jag faktiskt fått skjuta mig själv, men jag vet inte vad. Ja, den luktar ananasig och jävligt juicy. 79 kronor på glasbanken, samma pris på Ales & Brews, men det är för att de jobbar i grejer. Ingen att läsa på burken. Jag läser texten helt enkelt. Nej, det tänker jag inte, för jag är törstig. Jag måste ha skål, jag hinner före pizza. Yes. Ja, men jag har ju ny telefon och den är helt... Den är fan för barvad där, tror jag. Mm. Jag har satt smakprofil, skickar till fluffan. Sen ska jag läsa på min fusklapp. Ett publikfrieri i ölform, en riktig juicebomb. Dubbelt torrhumlad med maximalt med smak och aroma. En humlenota som vilar på en kraftig maltkropp laddad med havre och vete. En fet blend av Simcoe, Citra, Mosaic och Rakao. Inte koll på Rakao-humlen. Smaker av söt apelsin, mogen mango, ljus citrus, juicig ananas, aprikos, en touch av välbehövlig dank humlesmak. Antrappsnitt 3,96. Vad säger vi, folket? Han var bäst. Mm. Men ändå väldigt mycket tropiskt. Mm. Ja, det var någon, like. Sluta gräv, säger jag. Jag vet inte vad det var, men det var någonting som var väldigt kort mitt i, typ. Eller vad ska jag säga? Någonting som var gott mitt i. Mm. Jag kan ju faktiskt vara negg här. Ja, men du känner ju lite bränna. Nu kommer ju Citra hatan in i mig här. Den är skön och den är just ananastonen, den sötman tropiska där, den finns. Men sen tar Citran över. Det blir, den är inte bränna, men du har den där tonen efter. Jag är ledsen. Jag som trodde du älskar Citra. Det var ju nästan lite grape-känsla för den här. Mm. Den är frisk och god, men det finns bränna. Efter maj. Eller, ja, du får säga åt mig om du känner först det. 3,96 ligger snittet på. Får den en 4? Men du, jag stör mig ju inte på Citran, så att jag skulle kunna ge den en 4. Ja, jag tycker inte heller den har fara. Men det är ju du som är negativt. Jag tänker krypa under 4. Tänker jag göra. Men ja, 3,75 då. Tycker jag. Ja, men alltså den är inte, den här är väldigt frisk, lätt och fräsch. Ja. Mm. Ja, den är så här somrig och mm. Mm. Alltså man kan, den här häller upp i stort glas, kan du dricka på 3 gånger liksom. Ja, men det kan du göra, och du kan ju sitta på gräsklipparen och dricka 9 stycken i rad. Det är ju inga konstigheter. Det trillar kanske av efter 8. Och man får förmodligen inte göra det heller kanske, men det går. Men nej, jag stannar på 3,75. Jag lägger mig på en 4 faktiskt. Ja, och för fan. Ja, jag är lite negg, men alla vet ju att jag hatar Citra. Eller har fått en... Min nemesis, Citran. Så är det. Nej, men nej, vi är ense där. Gott. Ja. Ja, gott är det. 3 kvar. Mm. Jag ser fram emot dem. Jag med. Mm. Yes. 3,75 då. Adjö.